Sverige. Det pågår ett krig i Europa. Just nu attackeras städer som Kiev, Charkiv, Mariupol av ryska styrkor. Med vrede tar vi alla del av angreppen mot Ukrainas folk. Och vi fylls också av beundran för alla ukrainare som sluter upp till ursinnigt försvar av sin demokrati och sin frihet. Rysslands väpnade angrepp mot Ukraina är oprovocerat, olagligt och oförsvarligt. Kreml hävdar att Ukraina tillhör en särskild rysk intressesfär. Men i dagens Europa finns inget utrymme för intressesfärer. Och lyckas Ryssland inordna Ukraina under sin överhöghet öppnar upp för snarlika krav på andra länder. Så Rysslands väpnade angrepp, det är mer än en attack på Ukraina. Det är en attack mot varje lands rätt att själv bestämma över sin framtid. Det utgör ett hot mot internationell fred och säkerhet. Därför sluter Sverige, EU och många andra världens länder upp bakom Ukraina. Och den svenska regeringens åtgärder spänner över 3 områden. Det handlar om sanktioner mot Ryssland, stöd till Ukraina och att stärka Sverige. Och vi inom EU och våra partners har snabbt och beslutsamt svarat med mycket omfattande sanktioner mot Ryssland och den ryska statsledningen. Det arbetet fortsätter. Och vi i Europa, vi stöttar Ukraina i ord och i handling. Med ekonomiskt och humanitärt stöd, med fristad åt de ukrainare som flyr undan kriget. Men också med stöd till Ukrainas lagliga rätt att försvara sitt land. I måndags beslutade Sveriges riksdag i bred samsyn att skicka stöd till Ukrainas väpnade styrkor, inklusive defensiva vapen. Något liknande har Sverige inte gjort sedan Sovjetunionen angrep Finland 1939. Många svenskar ser det som självklart att räcka en hjälpande hand till den som är under angrepp. Men jag vet också att det finns de av oss som frågar sig vad detta får för konsekvenser för Sverige. Blir vi därmed en måltavla för rysk vedergällning? Jag har noga övervägt båda perspektiven. Och som statsminister är min första och sista fråga inför sådana här beslut: vad är bäst för Sveriges säkerhet, för svenska folket? Och min slutsats är att svensk säkerhet tjänas bäst av att vi hjälper Ukraina att försvara sig. För deras försvar av sina gränser, det är ett försvar av alla länders gränser och det skydd som folkrätten ger alla världens länder. Säkerhetsläget i Sveriges närområde har försämrats sedan flera år tillbaka och nu skärps det ytterligare. Vi befinner oss inte under direkt hot om väpnat angrepp mot Sverige. Däremot har den allmänna hotbilden ökat. Svenska folket är måltavla för ryska påverkanskampanjer och desinformation. Syftet är att skrämma oss, tysta oss och öka motsättningarna inom EU, inom Sverige och mellan människor. Svenska intressen utsätts också för cyberspionage och cyberattacker. Och regeringen samverkar med alla berörda aktörer för att vidmakthålla och stärka vår förmåga att stå emot den sortens angrepp. Vi genomför också i bred politisk enighet en kraftig förstärkning av vårt lands försvarsförmåga. Och det är uppenbart att takten nu måste öka. Så därför meddelar jag att regeringen kommer att ta initiativ till ytterligare resurstillskott för totalförsvaret. För Sveriges försvarsförmåga behöver stärkas, upprustningen tidigareläggas. Sverige ska ha ett starkt försvar, ett totalförsvar av svenska folket och för svenska folket.
Vi behöver också förbereda oss på att de följdverkningar som Rysslands krig får i vår vardag. Priserna på drivmedel och el stiger redan. Och andra varor kan också bli dyrare, till exempel livsmedel. Och småsparare ser sina pensionsfonder sättas under press. Svenska jobb och företag riskerar att drabbas. Och här följer regeringen och myndigheterna den utvecklingen mycket noga. Regeringen driver en tydlig linje i det här läget. Sanktioner mot Ryssland, stötta Ukraina och stärka Sverige. Men var och en av oss måste också göra sitt. Först och främst, håll dig informerad. Sök information från trovärdiga källor och använd ditt omdöme. Varje person som sprider desinformation riskerar att undergräva vår gemensamma säkerhet. Och sprid heller inte information om Sveriges försvar. Varje enskild uppgift om övningar och förflyttningar är pusselbitar för utländska aktörer. Men framför allt, stötta varandra. Och var särskilt uppmärksam på barn och unga. De nås ofta av mer information än vad vi vuxna kanske önskar. Och då behöver vuxna som lyssnar och förklarar finnas till hands. Och som så många svenskar redan gjort kan du också stötta Ukrainas folk. Skänka pengar eller delta i en fredlig manifestation. Ingen av oss kan göra allt, men varje enskilt bidrag gör skillnad. Till sist. De senaste åren har vi tillsammans gått igenom en mycket svår kris, den globala pandemin. Det har varit en smärtsam och prövande tid, men det har också gett oss viktiga lärdomar. En lärdom är att när vi ställs inför tuffa krav, då klarar vi av att samla oss som land och som medmänniskor. Och nu har samtiden ställt oss inför en ny uppgift och kräver att vi svenskar samlas. I solidaritet med Ukrainas folk, till försvar av demokrati och frihet, för hela Europas säkerhet. Sverige och svenska folket kommer klara den uppgiften. Tack för att ni lyssnade.